Välkommen Nordnet Börsmåndag. Vi ska stänga det tredje kvartalet och därmed äntra det fjärde och sista kvartalet för detta börsåret. Men vi ska inte sitta still, för det finns en hel del saker vi ska ta itu med under de här sista tre månaderna. Men vi ska ta och checka av lite, hur är ställningen på börsen? Vi har haft en ganska fin uppgång sedan kalenderårets början. Hela Stockholmsbörsen, OMXSGI, alltså utdelningar återlagda, är upp ungefär 22%. Och kollar vi på de olika listorna, large, mid och small cap, så är det faktiskt storbolagen som har varit dragloket i den här uppgången. Storbolagen har levererat en ganska fin avkastning under året, där faktiskt small cap är de som laggar efter mest. Fortfarande en positiv avkastning, men indexet som mäter alla de small cap-bolagen är upp ungefär 7% sen årsskiftet. Men allra bäst har det faktiskt gått för microcap-bolagen. Alltså hela First North-listan är upp ungefär 24% sen årsskiftet. Så att vi har haft ett väldigt positivt börsår, men man märker att tillväxten åtminstone i små och medelstora bolagen har börjat lagga efter, eller åtminstone aktiekursutvecklingen. Och detta är ju inte helt ovanligt i lite mer volatila år, så brukar det vara de mindre bolagen som tar mer stryk. Dock lite förvånande att First North-bolagen ändå levererar så pass starkt. Men när vi ska hoppa in på utvecklingen, eller de sakerna vi kommer att stöta på här under de sista tre månaderna. Kanske det som är allra mest aktuellt, det är Brexit vi förmodligen går inför, men vi vet inte. Bara en månad kvar och det är fortfarande högst oklart om nu britterna kommer att lämna 31 oktober eller inte. Det här kommer bli otroligt spännande att se, och nu drar det verkligen ihop sig. Handelsavtalet. Nu har det varit lite mildare klimat kring diskussionerna mellan amerikanerna och kineserna. Får vi se om det blir någon försoning under det här tredje kvartalet. Och sen får vi väl se då om det dyker upp nya tullar. Det har pratats om biltullar mot EU. Vi får se om det blir en realitet. Så att någon form av handelsavtal eller konflikt kommer säkerligen att definiera nyhetsflödet under de här månaderna. Vi får sista räntebeskedet i Sverige. December månad, då ska Stefan Ingves meddela om han nu faktiskt kommer att höja räntan ytterligare som han utlovat, eller om han kommer att följa både ECB och Fed och därmed förbli låg eller kanske till och med att sänka. Och på tal om räntebesked så får ju den europeiska centralbanken ECB en ny chef. Mario Draghi kommer att lämna över rodret till Christine Lagarde, som nu sitter på IMF, alltså Internationella valutafonden, idag, och kommer 1 november kliva över till ECB. Får vi se om det är fortsatt höga stimulanser och låga räntor som definierar ECB framöver. Det lär inte bli någon tokvändning, men åtminstone en ny chef på plats. Men sen, allra viktigast kanske, Q3-rapporterna. De kommer här nu att börja dra igång under oktober månad. Vi får faktiskt redan en liten smygstart i veckan som kommer. Närmare bestämt H&M. De har ju brutet räkenskapsår och brukar därmed alltid komma in ungefär någon vecka, några veckor före alla andra när det kommer till rapporter. Vi har även Skistar faktiskt på torsdagen. Sen den stora rapportsäsongen, den kommer först dra igång om någon vecka eller två. Då brukar de flesta bolagen börja leverera och sen håller det på några veckor. Men jag tänkte att vi ska kika lite på H&M så du är förberedd inför torsdagen. En fantastisk kursutveckling under året som varit. Hade börsen gått 22 så är det inte så jättemycket att prata om när vi pratar, jämför med H&M som är upp ungefär 50% sen årsskiftet. Imponerande avkastning. Och analytikerna ställer sig ganska positiva. Här har jag dragit ut estimatet nu för tredje kvartalet. Omsättningen ska växa ungefär 62 miljarder eller 62,5 miljard kronor. Och sen har vi ett rörelseresultat på ungefär 4,8 för kvartalet. Q3
Kanske den viktigaste delen är att ha koll på rörelsemarginalen. Det här är ju det stora sänket som har legat över H&M. Alltså att marginalerna fortsätter att falla. Det aktiemarknaden nu hoppas på och har börjat ta lite fasta på är ju att den här marginalen planar ut och börjar sakteliga stiga igen när man får igång i handeln. Vinst per aktie förväntas landa på ungefär 2,26 enligt analytikernas estimat. Kikar vi på helåret. Det som var lite intressant är att analytikerna fortfarande tror på utdelning och behålld utdelning för H&M. Vi ser att utdelningsandelen ligger på lite skrämmande 125%. Alltså mer än årets vinst förväntas skifta ut. Och det här har varit en sån snackis vid varje årsskifte här nu de senaste 2-3 åren för H&M. Vinsten har inte stigit jättemycket men utdelningen förblir. Och nu börjar vi då märka att man delar ut mer än vad man egentligen gör i vinst. Vi får väl se om H&M behåller utdelningen eller sänker. Men analytikerna vågar inte tro att de sänker i och med att de aldrig har gjort det egentligen. Return on equity 26%. Imponerande vinstmaskin H&M. Men man behöver få till den här e-handeln så att man också kan dra ner på kostnaderna och därmed höja marginalen. Vi får helt enkelt se. Torsdag morgon då levererar H&M och Skistar rapport för tredje kvartalet. Jag säger tack för mig. Detta var Nordnet Börsmåndag. Vi ses igen nästa vecka.